Ja, välkomna tillbaka till Let's Dance-finalen 2009. Om en stund så ska vi se våra finalpar bjuda på deras shownummer som de har designat helt själv. Men jag kan känna lite så här, jag har varit programledare en massa säsonger nu och jag känner att det vore kul själv att ta några danssteg. Så att till final, bara ta några om någon vill dansa. Karin? Jo, kom igen, bara lite, några steg. Vi hinner det, hinner vi det? Ja, vi hinner. Ja. Kom. Är det säkert? Ja, kom där. Ja, vad som helst, någonting som är enkelt. Nu med någon spark eller någonting. Ska vi köra jive då? Det är ganska roligt för folk att titta på. Jive? Ja, okej. Okay. Jag ska klara mig här. Ja, det kan vara igen. Oj. Okej. Okay. Nu har jag tagit ut på djupt vatten här. Visa någon spark. Jag ska tänka på att sparka med höga knän hela tiden. Mm. Så man är varmt liksom. Ja, visst. Ja, okej. Okay. Ska vi testa? Så att det är varmt. Would you like to dance with me? Helt plötsligt lossnar det bara. Kändes det helt i början. Tack. Oj, vad fan. Oj. Det bara sparkar lite, låtsas att det är varmt. Hörrni, det var roligt.